Hej och hjärtligt välkomna till en helt ny video. Det var ganska länge sedan jag gjorde en video och det var länge sedan jag testade energidryck. Och idag ska vi testa en helt ny monster. Det är många som har sagt liksom, du måste testa den här nya monster och sådär. Och jag har inte fått tag på den förrän igår. Och ja, nu har jag lagt den på kylning och den är iskall och vi ska nu testa den och se vad den har att erbjuda. Och den här monstern jag pratar om, det är en monster, Lewis Hamilton. Och Lewis Hamilton, han, jag vet inte exakt vem det är, men jag tror att han kör Formel 1 eller någon jävla biljävel. Rätta mig om jag har fel, men i alla fall. Så ja, den ser ut så här. Burken i sig är skitcool och jag är väldigt taggad. Jag har varit sugen på den här väldigt länge. Det är jättemånga som har liksom skickat bild på den här. Bara, ah, den är så jävla god, du måste få tag på den. Jag bara, fuck off, sluta hålla på och jävlas med mig. Så ja, nu har vi den här och det blir bara en monster idag vi ska testa. Sen kommer det komma fler videos där jag testar ännu mer monster. Jag måste bara få tag på fler monster, det finns massor som jag inte har testat. Så jag ska bara försöka få tag på dem, så kommer det komma en annan video liksom där jag testar många. Men nu ska vi testa den här och jag är taggad, den är iskall och det här kommer bli oerhört roligt. Den här doftar faktiskt som Franks. Franks är en sjukt god energidryck. Så doftar den, blandat med någon Rockstar-dryck. Iskall, perfekt när det är varmt ute. Bra smak, den påminner om Franks i smaken. Fast Franks är ju ganska vass i smaken och smakar väldigt mycket energidryck. Den här smakar som en mild version av Franks blandat med Rockstar, vad fan heter den då? Exudurance. Den smakar lite typ så här godis och lite körsbärstoner nästan. Den här var sjukt bra. Den här var riktigt god. Jag trodde den skulle vara lite bättre, men den är inte dålig eller någonting. Den är jättegod. Bra smaker, den är fräsch, den är frisk. Men den påminner väldigt mycket om Rockstar och Franks. Men den blå Rockstar, Exudurance, den är mycket godare än den här. Och Franks är mycket godare än den här. Den här är en blandning mellan båda två, vilket gör till en helt okej dryck. Liksom. Den är inte äcklig. Men den är inte heller världs bäst liksom. Men den är god. Jag kommer lätt köpa den här igen. Den var god. Och jag köpte den här på OKQ8. Den finns inte i vanlig butik än, inte i Stockholm i alla fall, inte vad jag vet. Men den lär väl komma till ICA och sånt där förhoppningsvis. Så ja, jag köpte den på OKQ8 för de som undrar. Så har ni inte testat den, åk ner till närmsta OKQ8 och testa den. Och det här är ingen sponsrad video eller någonting, jag kommer aldrig bli sponsrad av Monster, så ja, fuck it. Jag är jävligt skitnödig just nu måste jag tillägga. Jag tänkte så här, jag käkar frukost, sen går jag skit och sen spelar in videon. Men så tänkte jag så här, nej, jag käkar frukost, spela in videon och sen går och skiter och sen drar ut och cyklar. Och sen kommer jag hem, redigera och släpper videon och bla bla bla. 6,5 av 10, det är fan bra. Så jag kommer ta en till klunk nu, sen kommer jag spara den och dricka den i natt förhoppningsvis. Och vill ni följa mig på Snapchat eller Instagram eller båda två, så finns det i beskrivningen. Det står liksom vad jag heter på Snapchat, det står vad jag heter på Instagram. Läs i beskrivningen så kommer ni hitta mig där ifall ni vill följa mig liksom. Jag är väldigt aktiv på Snapchat. På Instagram, nej, inte lika aktiv, men jag försöker. Men på Snapchat garanterat, där är jag väldigt aktiv. Ja, jag är nöjd, jag är nöjd. Jag har längtat länge efter den här och nu har jag den. Så ja, det var väl det. Har ni druckit den här? Skriv i kommentarerna liksom vad ni tycker om den. Är den bra, är den dålig, vad tycker ni? Tack som fan för att ni har kollat på den här ganska spontana videon. Det kommer komma mycket mer videos när jag kommer leverera nu. Som är i helvete, så håll utkik. Tack som fan för att ni har kollat. Glöm inte att prenumerera till det och gör det. Släng mig en kommentar, skriv vad fan ni vill. Lämna en like också om ni gillar den här videon, så syns vi i nästa video, vilket blir antingen imorgon eller i övermorgon. Tack så mycket för att ni har kollat. Tjena, hej, läget.